Ja, 8500 åskådare, det är det som laddar upp nu kort innan nedsläpp här i Saab Arena. Och det här är ju en match där Linköping verkligen söker revansch efter att ha fått pisk de två första matcherna. Och dessutom så har man ju inte lyckats göra mål på Färjestad så här långt den här säsongen. Det är också en match där man kommer ifrån Linköpings håll att hylla avgående klubbdirektören Anders Mäki. Den hyllningen kommer att vara innan. Det är bra stämning här inne nu i Saab Arena. Spelarna står redo i spelargången och vi väntar på entré. Det är ett mäktigt tifo som White Lions bjuder på den här fredagkvällen. Hemmalaget Linköping tar sig an serieledande Färjestad och vi önskar er mycket varmt välkomna till den här matchen. Färjestad hälsas välkomna. Det krävs att man kan stå upp när det blåser åt. Det krävs att man kan hålla i intäkter, hålla koll på utgifter och hålla i plånboken när alla skriker och vill ha mer. Allt det här, Anders, det har du lyckats med och mer därtill. Och för det här är vi alla skyldiga dig ett stort tack. Vi lämnar nu ifrån dig en hockeyklubb med väsentligt bättre skick än en god hot. Stort tack, Anders, och lycka till om du tar dig fram i framtiden. Här är det så jag har haft i dina män. Och Anders, det engagemang som du visar för LHC och synlighet och hockeyallmänhet i svårslaget. Jag vet att du är först på jobbet och går hem sist. Och från klubbens sida är det bra att du har månadslön. För hade vi behövt betala en rimlig ersättning per timme så hade vi inte klarat det. Det har verkligen varit en hockeystick effekt under din tid här. Du har ett etablerat SHL-lag, du har en akademi och ett hockeygymnasium som levererar spelare både till NHL, SHL och landslaget. Du har en damlagsverksamhet sedan 10 år tillbaka som redan har gett oss 2 guld. Och vi har en fantastisk bred ungdomsverksamhet. Och allt det här har skett när du har varit i ledande positioner i klubben. Jag hoppas att vi får åtnjuta dina tjänster i klubben igen i någon annan form. Och att våra vägar korsas igen. Och jag hoppas och övertygad om att de medarbetare du lämnar efter växer och tar ett större ansvar. För vi ska ha det där SM-guldet inom 3 år. Jag har en avknut ut i hockeyvärlden. Jag har engagerat i CHL. Och även på den här sidan Atlanten har du gjort avtryck. Så om vi vänder blickarna under huvudtonen
My name is Mark Wheatman from the Montreal Canadiens organization, and I'm here at Bell Centre at Centre Ice, Montreal, Canada, with a former Montreal Canadiens player, former Montreal Canadiens general manager, and five-time Stanley Cup winner, Réjean Houle, who has a special message just for you. Hi, Anders. I would like to congratulate you for 30 years that you've been with your organization, and you did a lot, I heard. You're a legend in your country. And I would like to thank you very much for all you did for the players that you played with, as a coach, as a player, as a GM. And I would like to invite you over here in Montreal at the Bell Centre, right here in our house at the Montreal Canadian Bell Centre. So you're welcome with us. Congratulations again. Say hello to all you people. Great to see you soon. Andesh, we're looking forward to seeing you here in Montreal. Congratulations once again for everything you did. I'm convinced that you're going to continue to contribute to hockey in some way or another after you leave LOC. Grattis, lycka till och vi ses snart igen. Över 300 matcher i LOC-tröjan blev det för Anders Mäki. Född i Kiruna, men kom ner för att börja studera. Och ja, blev kvar i Linköping och Östergötland. Riktigt nära för Linköping och Jimmy Andersson när man får den här möjligheten. Och Andersson insida stolpen, men Marcus Svensson lyckas reda sitt mål. Anders Mäki, som sagt, avgående klubbdirektör, hyllades innan. Så här lät det när jag träffade honom när han berättade om sina 30 år i Linköpings hockeyklubb. Ja, det är ju 10 år som spelare sedan jag landade från Kiruna 1988 och sen 20 år i olika ledande positioner, var de sista 5 här då som vd. Så att, det är ju en resa. Mest stolt är jag väl över att vi har verkligen etablerat Linköping i SHL. Vi har slutat topp 5 i SHL 12 av de senaste 15 säsongerna, så att det är ju mest stolt över. Vad har du själv lärt dig under resans gång? Ja, det är ju massor. Från att vi gick upp i högsta ligan och tar en lärdom första åren vad som krävs för att spela på den nivån. Och sen är det framförallt att man måste jobba konsekvent och med kontinuitet och våga ta beslut som omgivningen inte alltid tycker om för att helt enkelt nå framgång.